Varför hade Elina klockan 11 på annandagskvällen fått ett samtal från Levi Santis mobiltelefon? Tågets monotona dunkande vaggade mig till sömns redan inom en kvart efter avgång och jag vaknade först nästa morgon strax före Uleå Borg. Jag hann precis gå på toaletten, tvätta ansiktet och sminka mig. Just som jag höll i mascaraborsten skakade tåget till och jag fick ett tjockt, brunsvart streck över näsan. Det var svårt att få bort eftersom jag inte tagit med mig något medel för att avlägsna makeup. Jag brukade sminka mig först efter frukost, men den här dagen fick jag vänta på mitt kaffe tills vi nådde Uleå Borgs järnvägsstation. Det var mer än 10 år sedan jag med några kompisar åkt till Kosrock i Uleå Borg. Jag minns just ingenting av staden, men man hade sagt att polisstationen låg alldeles intill järnvägsstationen. Någon där skulle köra mig till Karoma. Jag hade säkrat möjligheten att hålla ett officiellt förhör med Levi Santi sedan jag fått reda på att han hade ringt ett privat samtal till Elina från sin mobiltelefon. På stationen fick jag en kopp efter omständigheterna acceptabelt kaffe och en fräsch ostmacka. Nu klarnade min hjärna tillräckligt för att jag skulle hitta fram till polisstationen.